Idag lever 34 000 människor i hemlöshet i Sverige. 34 000 människor som varken har ett hem eller en trygghet. 280 stycken saknar bostad helt. Tänk er själva hur det är att sitta och frysa en svale liksom, va. Du blir utkörd därifrån, du har ingenstans att gå. Alla har försvunnit, du har ingenting. Du fryser, du går, du är törstig, du har inget vatten, du har ingenting. De flesta hemlösa sover i trappuppgångar, på härbergen eller till och med på gatan och får bidrag för att klara maten. Att vara hemlös kan kännas avlägset för de flesta, men många berättelser visar att det kan vara lättare att hamna i hemlöshet än vad man tror. Många gånger ligger ett missbruk i botten, men till och med en skilsmässa kan vara starten på en nedåtgående spiral. Att vara hemlös sliter på både kroppen och själen. Och att sova utomhus eller i ett källarrum ger inte den sömn och vila som vi behöver. Det finns endast ett fåtal organisationer som hjälper hemlösa. Tidningen Faktum är en av dem. För många är Faktum ett sätt att hålla sig vid liv. Som hemlös är det mycket svårt att ta sig ur situationen man har hamnat i. Det är nästintill omöjligt att få ett jobb utan fast bostad. Vi måste få ett stopp på detta.